Hej på dig, Frank. Hej, hej. Vet du varför du är här? Nej. Fattar du det? Du är här på grund av det här. Snapple. Okej. Många här i Sverige vet inte att Snapple existerar. Och inte vad den gör. Så jag vill att du ska hämta den här Snapple. Detta vapen. Okej, jag hämtar det. Det finns på en militärbas, inte så långt därifrån. Jag skickar dig dit, sen hämtar du. Annars går det så här för dig också!